Gör det inte alls. Du hade blå dött nu. Ja, kön är uppe i sight. Kön är död. Nej, jag ligger vid blå död. Han gör en AP-skanö. Jag pallar inte. Det där var snyggt. Det där var snyggt. Glock rundan, bror. Nej, ska jag göra high-rel på det, eller?